Jag brukar alltid ha deltagarlistan synlig i ett pågående möte, för då får jag lite koll på mina deltagare. Och det rekommenderar jag dig att du också gör. Du får fram deltagarlistan genom att klicka på Participants. Där får du väldigt massa matnyttig information. Här ser jag att jag har 5 deltagare i mitt möte. Det står ju 6 stycken här uppe och det är inklusive mig själv. Jag som värd står alltid överst och sen så kommer deltagarna. Den deltagare som pratar, som just nu är William Strand, som har mikrofonen på och där du dessutom ser att mikrofonen rör sig. Den personen brukar hamna högst upp i listan. De andra deltagarna ser att de har både mikrofon och webbkamera avstängda. Jag kan också stänga av någons ljud, till exempel Williams här nu när jag klickar på knappen mute. Jag kan inte starta ljudet till en deltagare, men jag kan skicka en signal om att jag vill att personen ska sätta på sin mikrofon genom att klicka på Ask to unmute. En bra knapp att känna till är den här Mute all, för den stänger av ljudet hos alla deltagare förutom dig själv. Det kan ju vara så att det blir ett väldigt oväsen någonstans och du inte ser vilken deltagare det kommer ifrån. Så då är det bara att klicka på Mute all. Och om du låter den vara ikryssad så innebär det att deltagarna får sätta igång sitt ljud igen om de själva vill det. Sen klicka på Yes för att stänga av ljudet hos alla. I deltagarlistan ser jag om någon räcker upp handen för att de vill ha ordet. Handen syns även vid webbkamerabilden. När du går över med muspekaren på en deltagare så har du också 3 prickar och det innebär att det finns fler val att göra. Bra att känna till är att du kan göra någon till co-host. Det innebär att den personen då får lite fler rättigheter och behörigheter att göra saker än de andra deltagarna. Till exempel skulle den personen kunna hjälpa dig att skapa breakout-rum. Du kan också göra någon till värd, alltså host i rummet. Det skulle kunna vara så att du lämnar rummet och då kan den personen fortsätta vara värd i ditt rum. Observera dock att när du har lämnat ett pågående möte som du själv har startat så kan du inte starta ett nytt möte och du kan heller inte ansluta till ett annat möte. Det går inte att göra förrän det här mötet är avslutat. Du kan koppla på ett väntrum till ditt möte. Det gör du genom att klicka på Security-knappen och sen ser du till att det finns en bock framför Enable Waiting Room. Det innebär att det finns ett väntrum där alla deltagare som går in hamnar i först. Och du kan släppa in dem genom att klicka på Admit på varje person eller så kan du klicka på Admit All. Du kan skicka meddelande till de som befinner sig i väntrummet. För det är så att den som befinner sig i väntrummet inte kan sätta igång varken ljud eller bild. Så att det blir så att man är i ett förrum till mötet kan man säga. Men använd inte detta slentrianmässigt utan fundera på varför du behöver ett väntrum. Kanske är det så att du vill släppa in alla deltagare vid en exakt tidpunkt. Eller att du vill kunna få möjligheten att skicka ut en person i väntrummet. Slutligen under de 3 prickarna längst ner i deltagarlistan så har du ytterligare alternativ. Till exempel om du inte vill att deltagare ska kunna sätta igång sitt ljud efter att du har stängt av ljudet för alla så kan du ta bort bocken här.